Ett boktips. Spöksomrar av Mårten Melin. Här finns tre spännande spökhistorier i samma bok. I berättelsen Ön bestämmer sig kompisarna Hanna och Nicky för att ta sig ut till en ö som alla andra verkar undvika, eftersom det pratas om drunkningsolyckor och spöken. När de kommer ut till ön så förvandlas Nicky på ett kusligt sätt. Och Hanna har ingenstans att fly. Spöksomrar var det. Och nu är det din tur, Anna. Spöksomrar? Men det här är ju en bok om Claude. Claude på semester. Det handlar om hunden Claude. När hans husse och matte går till jobbet på morgonen och han är kvar hemma, då tar han på sig sin röda basker och ger sig ut på äventyr tillsammans med herr Korvstrumpa. I den här boken som heter Claude på semester åker de på solsemester till stranden. Och vi får läsa om både hajattack, sandslottstävling och pirater. Ta den här. Åh, Claude på semester. Men det blir helt perfekt. Då drar vi på semester, Claude.